kör aldrig klart till prov. Alltså, ska vi spela? Eller vad? Hallå? Hallå? Varför är du så sur ut? Have I done something to offend you? Patrik? Har Patrik gått? Ska jag gå lite om? Vad är det som är det bra på att gå lite om? Vill ni inte ska gå lite om? Han som sa det var våra manager, Daniel Jalius. Kära sticku. Visa oss nu hur man gör, okej? Come on!